Och Moderaternas nyvalde partiledare, det handlar om Ulf Kristersson. Som nyvald får man svara på en hel massa frågor, bland annat den om: är du feminist? Och på det svarade han inte jakande, utan att han sa att han har extremt stor respekt för att tjejer måste ha samma rättigheter som killar. Som gammal minister här, var det ett rimligt svar? Det var väl någonstans mitt emellan Fredrik Reinfeldt och Anders Borg. Det är liksom både kakan och äta kakan och ha den kvar. Och jag tycker man får faktiskt uttrycka sig precis på det sätt man vill, om man kan motivera det. Vissa vill säga att de är uttryckliga feminister och vissa vill inte, och så kommer ofta såna här motiveringar. Ja, jag har stor respekt för att tjejer måste ha samma rättigheter. Det är väl det som har retat upp folken då? Ja, men alltså, ja. Jag såg det här inslaget. Jag har inga invändningar mot det. Jag tycker att man måste få tveka inför vissa ord. Jag tycker att det här ordet har blivit så oerhört belastat. Sen tycker jag att om man tittar på vad det betyder egentligen, och vad jag lärde mig när jag läste statsvetenskap, att man sa att det är en normativ tankeriktning som bygger på en könsmaktsordning där kvinnor är underordnade och att det är fel. Då fattar jag att då förstår jag inte varför inte alla kan ställa upp på den beskrivningen. Men däremot så är det ju laddat med så mycket så att jag förstår att människor värjer sig. Jag kallar mig definitivt feminist, men det betyder ju en annan sak för mig än vad det betyder för Jonas Sjöstedt. Det finns två goda skäl till att det inte kallas feminist om man är Ulf Kristersson. Det ena är just det här att det här kommer att betyda så många olika saker, så att egentligen svarar man inte på en fråga man säger, därför att det finns många olika tolkningar. Det andra är ju det att det har blivit en sån här term som politiker gömmer sig bakom. Man säger att man är feminist, sen är man liksom klar med den frågan. Då har man grönt kort. Nu får han ju lov att berätta vad han ställt tycker i frågan. Och det är väl mycket bättre. Jo, precis. Jag är feminist eftersom jag tycker att... Ja, det kan man göra. Men alla slutar ju lyssna. Alla vill bara ha den där termen. Va? Alltså, dessutom, om man kan någonting med Ulf Kristersson och känner till att han lever ju i ett matriarkat egentligen. Han har en väldigt stark fru och han har döttrar. Så jag tror det är ganska få. Jag har inte sett någon som har tvivlat på att han är för jämställdhet. Så att, jag menar, det här är ju en skendiskussion. Det är ingen som tror att han är för... Jag kan ge ett tips. Om man är lite tråkigt och sek på en middag, särskilt när det är mycket tonårstjejer och lär med. Säg så här: vad tycker ni? Är vi feminister? Är du ofta då tar på middag med tonårstjejer? Jag har faktiskt varit flera gånger på det. Och min yngsta son brukar stänga in den här frågan ibland. Och det blir otroligt sprakande diskussioner. Den här landshövningeposten tycker jag inte löser och löser. Thomas Botrum på middag med tonårstjejer. Jag sa bara att, nej, tvärtom. Jag visar att det finns saker som man är beredd att slänga in när det liksom saknas samtalsämnen.